Till en ny video. Idag är det dags för Security Position avsnitt 7. Jag är rum på 210. Och jag är här för att spela in en video. Här i matkafeterian nu. Ganska otrevlig. Jag skulle fortsätta lite på cellen. Som gjorde förra avsnittet. Ganska trångt i cellrummet. Att det blir så mycket celler. Sen måste vi ta bort de här lysgrejerna som finns här. För att... Jag vet inte att man inte har så mycket cell. Det är inte men... Det här är liksom ett... Vi ska bara ta ett... Den här ska vi ta här. Den här får vi ta bort. Jag tar bort och använder bara. Så det är här vi ska bygga celler. Och så får vi inte ha så många sina celler. Så det är ingenting som vi ska ha liksom. Styrelsen som är jag har mycket serier som jag måste sköta. Det här är ett mörkt fängelse. Nu, det här är liksom... Jag planerar att riva den här basketkorgen, för det var ingen bra idé här. Den här tappbyggen tar vi... Jag kom på att man kunde ju rymma från fängelse, man kunde ju tala grepp. Alltså sådana där spindelnät och trä kan kunna bygga sig ut på något sätt. Det är meningen att man inte ska kunna rymma. Styrelsen har sagt att man inte får rymma. Ni kanske har sagt det i sjätte avsnitt. Vet vad? Att jag kanske inte spelar in lika mycket videos idag. Eftersom att jag ska åka någonstans. Och då kan jag inte så mycket sitta i limen och åka bil och spela in videos. Då hör man liksom att det är inte Elia som kör. Och då kommer man ju höra folk prata i bilen. Och det vill jag inte att det ska vara med på videon. Så att det kan ju också finnas in i bilen. Så
bil verkligen. Men inte annat bilfri bilen. Men nu fortsätter vi. Vi ska vara glada över att vi har en bil runt om i styr. Här. Så vi får, jag tillbringar resten av dagen här. Med att spela in videos resten av dagen. När jag är här. För det kommer nog inte bli så mycket videos på några dagar. För att det är väldigt svårt. Här är i alla fall en celler. Bruna. Man ska titta så att varje cell har en brun cell. Har den där? Den har ingen säng. Utan brun säng. Sätta här. Oj då. Vad är det här för någonting? Jaha, det är ingen säng där. Jag vet inte om det är Linus eller. Det är så kul att spela sådana här videos. För ett kontor. Så jag får vara här. Så här är det. Poliska stå och häkta för. Det här är inte häkta. Det är något häkte. Det här är liksom någon annan vill för att bygga häktet. Sätta galler. Jag tänkte på det här fängelset som var just gammalt innan någon har lite frys. Det är så himla långt att det kommer upp mycket långt. Man ska rymma från det här fängelset. Att alla råttor som dör får ärva sin far, liksom den farfar som suttit i fängelse också, så får ner varandras plan och så ärver de varandras plan hela tiden. Ända tills någon lyckas rymma. Fast varje gång får man ju utveckla fängelset. De som är där uppe ska utsikta i alla skinken. Det ska inte vara galler på kontoret. Om videon inte är inte
kommer igång så här. Jag har ju inte sagt att det finns för alla. Jag har ju de som blir för långa. För min telefon står inte hur långa videosen kan bli. Du tar inte... Och jag tror att jag på skärmen så är det typ aldrig. Men mina telefoner är så långa. Liksom, en kamera, den håller klassiska trappiga kameran. Så det står på några sätt i långa. Så på typ min andra video så jag tog jag inte så jag har på första video. Inte på min första video, det är faktiskt jättebra. Jag vet inte om det här videon kan få så mycket visningar, men bara för att jag tänder jag liksom att bygga. Så här bygger jag. På den här serien så visar jag hur man bygger ett skitsäkert fängelse. Så det här är ju ett säkert fängelse. Snart 13 minuter. Några minuter, 13. Jag byggde ett fängelse lite förut som var ganska fyrigt. Ja, det var också ganska svårt att rymma från. Men det är inte så fyrigt som det här som... Är det 30 minuters video? Det här måste byggas klart. Serien är slut. Bygga. Jag får nog ta avsluta nu. Håll käften så ses vi i nästa video. Ja, håll käften så ses vi i nästa video.